hjärtligt välkomna till Göteborg för fjärde lördagen i sträck. TV4 klockan 18. Det är en tid som är sådär som man absolut måste sikta in sig på. För det är bingolotto ifrån Göteborg. Bingobrickorna ser ut så här. Hoppas att ni har den tur som ni hoppas på där hemma. 100 kronor, 500 kronor, 1000 kronor, 5000 kronor. Allt i presentkort kan man vinna. Hemliga lådor och lite dragningar att bli gäster här i studion. Hoppas ni har tur nu runt om i Sverige. Vi hade tur idag i Göteborg. Vi fick ett nytt allsvenskt fotbollslag, Frölunda. Helsingborg, jag beklagar HIF faktiskt för att svensk fotboll hade säkert behövt HIF i allsvenskan, men så är det ju. Västra Frölunda vann alltså med 3-1 och det var ju duktigt gjort i och för sig. Vi ska börja som vi brukar göra med lite underhållning och idag har vi förstärkt vårt husband Spotlights med en av våra allra största bingolottotrogna killar. Han har nämligen hjälpt oss här i Göteborg många gånger. Han är göteborgare, vi befinner oss i Gårda i östra delen av Göteborg. För att flytta oss ytterligare några kilometer österut så hamnar vi i Gamlestaden. Där är Alf Robertsson född. Numera bor han i Finland och i Norrland ibland och i Amerika ibland. Nu är han hos oss i alla fall. Vi tycker det är jätteroligt. Och han börjar med en av de här riktigt goda låtarna. Om du har ett hjärta. Om du tror att du har ett hjärta, så är det dags för att till bevis. För ännu en gång har jag ställt till det, och än en gång på alla sätt och vis. Så ge mig en kram, ta hand om mig i några månader eller ett par dagar. Än en gång säger jag förlåt, och du vet väl hur jag är. I love you, my dude, I love you. It's a sin to tell a lie, and millions of hearts has been broken, and it's just because those words were spoken. I love you, yes I do, I love you. It's a sin to tell a lie. Och du vet väl hur jag är, och det är inte mer med det. Men jag har ännu lite granna kvar att ge. I do, I love you. It's a sin to tell a lie, and millions of hearts has been broken, and it's just because those words were spoken. I love you, yes I do, I love you. It's a sin to tell a lie. Och du vet väl hur jag är, och det är inte mer med det. Men jag har ännu lite granna kvar att ge. Ännu lite granna kvar att ge. Chilli-dubi-dubi-du, oh yeah. Tack så mycket, Alf Robertsson och Spotlights och Fredrik Domax sin klarinett i ett solo mitt i alltihopa. De återkommer ju undan för undan i programmet. Vi hoppas inte att vi ska behöva ta till dem som nödunderhållning för att det inte ska fungera tekniskt för oss. Men vi håller alla tummar vi har så att det ska gå bra allting här. Välkomna i soffan också, och till min glädje förra veckan så fick vi alltså gäster utifrån också. Här sitter Björn Hedman, välkommen Björn. Tack. Du kommer ifrån? Luleå. Från Luleå har tagit dig till Göteborg. Hur lång tid tar det då? Med flyg tar det väl ungefär 3 timmar. Om du ska åka tåg? 24 drygt. Mm. Det är jobbigt, är du? Ja, det ska det vara. Har du varit i Göteborg tidigare?
Ja, jag har bott här faktiskt. Du har bott här nere? Ja, nästan ett år. Ja, vad gjorde du då? Jag jobbar på Volvo Torslanda verken. Dåligt med jobb i Luleå och du flyttade till Göteborg. Mm. Men du har flyttat hem igen? Ja, då. Är det bättre med jobb där uppe nu? Nej, inte nu. Nej. Men nu studerar jag då istället. Nu studerar jag. Mm. Hur gammal är du? 26. Tycker du det är roligt att spela bingolotto? Ja. Efter det här måste du tycka ja, det. Efter det här, ja. Kommer till Göteborg och få en hemlig låda. Välkommen Björn. Tack. Och Margareta Skoglund, du kommer närmare ifrån du. Tuve. Tuve på Hisingen här i Göteborg. Ja. Hur kändes det att bli dragen i den så kallade tunan? Höll du på att svimma år där hemma eller när du fick göra ditt hand? Nej. Hand? Du är van att vinna förstås. Nej. Det är du inte det. Får se vad det blir i lådan. Mm. Ifrån Luleå till Lund är det en bit och här sitter Gabor Sabo som är från Lund. Ja. Hur långt är det från Lund till Luleå tror du? Ja, det är knappt 4 timmar hit. Med tåg alltså. Ja, från Lund till Göteborg, ja. Men jag om du ska åka till Luleå då? Att det kan vara en 300 kilometer, ja. Skulle jag gissa. Ja, 3000 kilometer till och med. Till Lund. Från Lund till Luleå. Jaha, till Luleå. Ja. Du menar till Göteborg? Ja, just det. Ja, det är ju där du är nu, så vi inte rör till det. Välkommen, men du låter inte som du är skåning från början. Nej, det är jag faktiskt inte. För att jag kommer från Ungern ursprungligen. Jag kom till Sverige 1968. Annars är det vanligt att ungarna som kom till Sverige kom 56. Ja, det hände efter revolutionen att det är en hel del av mina landsmän som kom hit. Men jag lyckades inte då. Nej. Du är mycket välkommen till Sverige. Hoppas du mår bra. Gabor Sabo, det är sådär typiskt ungers namn också. Ja, det är det faktiskt. Ja. Det är mycket, mycket vanligt. Det är ungefär som Olsson där nere. Ja, ungefär. Ja. Välkomna, lycka till. Och att ni kom hit, det berodde på att ni hade tur i dragningen när vi drog i den här så kallade turnan. Där står den full beredd idag också att bli dragen. Vi ska ha 3 nya gäster nästa vecka. Och då kan vi väl ändå ta den där lilla som står bredvid där också. Där har vi nämligen den. Det är de lotterna som idag har chans att vinna bilen som vi ska dra på slutet. Det är alla de vi har dragit undan för undan. De ligger nu där. En av dem ska vinna en bil så småningom idag. Och ni ska då precis som alla andra som har tur att komma hit som gäster få en av de hemliga lådorna som är bakom ryggen på mig. Det är de blåa lådorna som kan leda till den gula stegen om man har riktig tur och som kan leda till en bil. Och man vet ju inte. Va? Förra veckan den dam som satt där hon fick just stegen. Och publiken är välkommen. I här nere på restaurangen, restaurang Le Studio nere i Gårda i Göteborg. Idag sitter föredrag folk och sitter hemma och spelar mycket, så jag får inte helt fullsatt. Så har ni lust att vara med oss en lördagkväll så ta kontakt med oss här så ska vi fixa till så ni får sitta direkt i studion och vara med och spela. Och det är precis vad vi ska göra nu, spela. Nu ska vi sätta igång och spela och vi har ju kört en trailer här tidigare men jag tror att de flesta vet hur det här går till nu. Ni har ju 3 stycken brickor, 1:an, 2:an, 3:an och så har ni turnummer på första sidan. Nu ska vi börja spela bingo på 1:an, den vänstra utav de där 3 brickorna handlar om. 1:an, det handlar ni så i rutan där uppe längst till vänster också att det står 1:an. Och det är alltså en vågrätt rad man ska ha, man har alla nummer, man har det bara en gång. Har ni hittat det så behöver ni inte fara som tättingar över brickan och leta igen. Och säger jag till exempel Ivar 16, då vet ni att under I som Ivar, där finns 16 och sen behöver ni inte leta vidare med den. Nu kör vi! Här kommer första numret. 100 kronor att vinna. Bertil 6, nummer 6. Olof 67, 67. Gustav 49, 49. Bertil 15, 15. Gustav 54, 54. Där ser ni telefonnumret. Ni ska ringa när ni får en bingo. Ni ska ha en hemlig låda om ni är bland de 2 första som kommer fram. Olof 63, 63. Gustav 55, 55. Gustav 58, 58. Bertil 5, nummer 5. Bertil 14, 14. Glöm inte att slå 020 innan ni slår 84, 85, 86 sedan.
Olof 70 70. Olof 62 62. Niklas 45 45. Gustav 53 53. Första Ivar-numret här. Ivar 23 23. Niklas 42 42. Olof 72 72. Ivar 30 30. Bertil 10 10. Bingo! Nej. Det gick chansen. Bingo, ja. Grattis till alla er som har fått ihop en rad 100 kronor. Hur gick det, Björn? Nej, det var inte så nära. Ingen fyra? Jabbo då? Nej. Inte heller, Margareta, inte heller? Nej. Nej. Vi siktar in oss på tvåan. Ja, nu hör jag att det ringer i telefonen innan jag tar det samtalet. Tänk nu på den här extra chansen också, eller företagsjakten som står, att ni hänger med på lådorna här och så skriver ni numret på lådorna som kommer framför de företag som finns här, så skickar ni in den så småningom. Albrekts guld som står där, där skriver ni Stegen istället, för Albrekt finns med i Stegen så inte blir någon missuppfattning. Det, för var, vem ser filmen återkommer jag till när filmerna kommer. Hallå i telefon! Ja, hej. Vem är du? Björn Eriksson. Björn Eriksson? Ja. Som ringer ifrån? Eskilstuna. Välkommen Björn Eriksson. Du vet att du har en namne som har mycket att säga till om i Sverige, va? Jo, jag vet. Vad är han för något? Rikspolis. Det är han, är rikspolischef. Ja, du har vunnit en, ett halvt kilo kaffe, säger vi. Ja, det var väl, det var väl bra, en bra början. Ja, visst. Vad gör du annars? Jag spelar handboll. Du spelar handboll? Ja, visst. I vilket lag? IHK. IHK? IHK, Eskilstuna handbollsklubb. Eskilstuna handbollsklubb. Ja. Ja. Hur gammal är du? 27. Ja, Eskilstuna har alltid varit bra i handboll. Du är framförallt Guif då. Ja. Vilket nummer på lådan ska du ha? Tre. Nummer tre har du bestämt dig för. Ja. Ska vi se så småningom vad det är den, du. Vad har Eskilstuna handbollsklubb för färger på sina tröjor? Rött och vitt. Rött och vitt, det var det enda vi inte hade, är du. Nej. Vi tar en blå och vitt då, va? Det är ju i alla fall vitt. Ja. Ja, det är bra. Du, nu är klockan 6 och det är lördag. Vad ska du göra när bingolotto är slut? Ja, jag har inte funderat på så mycket. Nej. Det. Om kompisarna ringer så hittar ni på någonting. Ja, kanske. Ja. Nummer tre. Nu ska vi se vad vi har i den nu. Ja. Här kommer den. Det var inte så dumt. Har du sett? Ja. Du har alltså vunnit Stegen. Här har du ju chansen. Du känner till den. Ja, det vet jag. Jag går direkt över till den här. Du vet att du har vunnit det som finns här. Det har du redan vunnit. Ja. 50% chans att vinna det som finns här. En tredjedel chans här och en fjärdedel chans här uppe. Ja. Titta, nu kommer det en film vad det kan vara för någonting här. Mm. Nu ska vi se på det. Det har du redan vunnit. Det är ett pärlkollier från Albrekts. Jättesnyggt som du ser. Det har du någon att ge till, va? Ja. Ja. Ska och sen flyttar vi upp till nästa. I en av dessa så finns det en resa för 5000 kronor från Always. Ja. Och i den andra finns det en t-shirt. Låt inte lura vad jag pekar nu, för jag har ingen aning om vad de finns. I tredje här finns det en video och en tv. I någon av dem, i de andra två finns det t-shirt. Då har du en tredjedel chans. Och högst upp här har du alltså en Nissan Sunny i en av de fyra. Och i de andra tre så finns det en t-shirt. Och du vet hur det går till. Så länge du får rätt så får du fortsätta. Ja. Men skulle du få en t-shirt så slutar vi där. Och då får du behålla det du redan har vunnit. Ja. Detta har du redan vunnit, du. Det var alltså guldet från Albert. B eller C? C. C säger du. Du har 50% chans att vinna en resa med Always nu. Här kommer C. Nej! Har du sett? Ja. Va? Det var hårt. Du skulle ha sagt titta på B här, ja. Du. Resan. Där har vi den. Och så tittar vi här också för säkerhets skull.
T-shirt, t-shirt och tv-video. Och här uppe har vi bilen låg i F, EG den här gången. Och där har alltså t-shirts ytterligare då. Men du vann ju i alla fall guld här för 2000 kronor drygt. Och så har du en t-shirt, jättesnygg. Ja. Spel är spel, du. Vadå? Grattis, spel är spel, säger jag. Ja, tack. Lycka till i handbollen. Jajamensan. Hej med dig. Det är bra. Hej. Eskilstuna alltså. Har vi någon mer i telefon så kom igen. Hallå ja. Ja, hallå ja. Vem är du? Göran Stenqvist. Välkommen Göran. Varifrån ringer du? Samma stad. Också från Eskilstuna? Precis. Ja, har ni gaddat ihop er där uppe idag du? Ja, det verkar så. Ja, grattis. Tack så mycket. Ja, det är trevligt. Du har varit med de här lördagarna och spelat? Ja, det är andra lördagen. Andra lördagen? Ja. Förra lördagen blir det ingenting. Nej. Vad ska du ha för nummer på lådan? Ta två. Nummer två har du räknat ut att det är någonting. Vad jobbar du med Eskilstuna? Syssla med försäkringar. Syssla med försäkringar, ja. Det är viktiga grejer, du. Precis. Ja. Betalar ni ut också om det skulle vara så att man använder försäkringar eller är det bara sånt som säljer så mycket som möjligt? Nej, det är rätt mycket utbetalningar vi har. Ja. Det är inget krångel när man ska ut grejerna, nej. Precis. Inte där du säljer i alla fall. Nej. Hur många är ni när du spelar nu? Förlåt? Hur många sitter ni och spelar ihop? Det är jag och min hustru. Ja. Och ni spelar ihop naturligtvis. Precis. Ni har vunnit 50 kronor var. Här kommer tvåan. Tack så. Har du sett? Du har vunnit en prenumeration på årsprenumeration på Alles familjetidning. Ja. Dessutom en resa med Always för 4 000 kronor. Tack så mycket. Det kommer ni en bit på, så är du och frugan. Det kommer vi. Va? En hel del. Det blir väl jättebra det? Det blir jättebra det. Ja. Tycker du om att resa? Ja, det är jätteskoj. Vad var du senast? Jag var nere i Frankrike. Ja. Hur tog ni dit? Med flyg eller bilar ni? Ja, vi bilar, och ser man lite mycket också. Ja, ja. Nu får du flyga, ser du. Det var fint. Ja, det är bra. Okej, det. Har ni alldeles kanske redan? Nej, det har vi inte. Nej, i så fall har ni fått nästa års prenumeration, men då har du denna. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej. Vi tittar på första sidan nu, det gäller lottnumret där. Och det gäller alltså att ha det här numret som kommer. Jag säger de fyra sista siffrorna, men det är ju ganska givet. För eftersom du börjar på noll på alla brickorna så ska ni alltså ha hela numret här. Och det handlar alltså om 1000 kronor om ni har de numren som kommer. Vad man kan vinna. Varsågod, titta här. Här kommer nu en ny chans att vinna guldvaror. Denna gång från Hallbergs välkända affärer. Välj bland guldarmband, halssmycken och annat. Vilken känsla att kunna gå omkring och välja och vraka. Här hittar du naturligtvis också ringar i massor, liksom ljusstakar, armbandsur och annat underbart både för henne och honom. Hoppas du är på din sida och att du vinner 1000 kronor hos Hallbergs guld. Det hoppas vi på. Jag sitter och läser här om det står rätt adress här, vad man ska skicka till. Men den kommer väl här nere så småningom att ni ska skicka vinsterna nu. Här kommer alltså de som har vunnit 1000 kronor på Hallbergs guld. Här kommer numren. 4158. 4158. Andra fyrsiffriga numret kommer här. 9983. 9983. Tredje. 1784. 1784. Fjärde numret som vinner 1000 kronor Hallbergs guld. 9451. 9451. Och femte och sista. 7269. 7269. Grattis alla ni som har vunnit 1000 kronor nu på Hallbergs. Och då ska ni alltså göra så, ni vet, här kommer adressen. Skicka vinstlotten, det är första sidan ni river bort, till 17124, box 17124, 40261 i Göteborg. Och inte till någon annat boxnummer, för då är det risk att den försvinner. Vi har lite problem ibland med att man skickar till andra. Box 17124, skriv upp det ni snälla. Ni river loss den här bara, första sidan, och skickar den till oss, ni som har vunnit 1000 kronor nu på det här numret. Ni som har vunnit 100 kronor river också loss den och tar det till någon av våra auktoriserade försäljningsställen runt om i Sverige. Hämtar ut er vinst där. Ibland kan det vara lite kärt, men vi tror att de flesta i alla fall har nu sina 100 kronors och 500 kronors presentkort. Ta kontakt med den ni har köpt lotten och be henne eller honom hjälpa er så fixar det sig. Det finns två olika adresser och då ska ni alltså skicka den, gå direkt till affären bara och hämta den här vinsten och inte skicka den till oss här. Vi kör tvåan direkt. Här kommer tvåan direkt. Det är alltså mellanspelet det handlar om nu. Mellanbrickan, en vågrätt rad, 100 kronor. Första numret kommer redan här.
Niklas 38, 38. Ivar 30, 30. Ivar 29, 29. Olof 70, 70. Ivar 17, 17. Niklas 32, 32. Bertil 2, nummer 2. Ivar 26, 26. Det finns speciella bingopennisen så man kan bara trycka ner på nummerna där, det är väldigt bra. Ivar 21, 21. Gustav 59, 59. Ivar 27, 27. Massa fina idrottsföreningar i Sverige som har skickat sina vimplar. Gustav 47, 47. Niklas 41, 41. Olof 64, 64. Bertil 12, 12. Gustav 54, 54. Bertil 14, 14. Olof 75, 75. Redan på 18 rop den här gången så var det färdigt. Fick du fyra, Margareta? Ja. Jag tyckte du ojade lite så jag förstod nästan det. Men för det gick det inte packa, va? Nej. Nej. 100 kronor är det många som har vunnit. Ni gör som jag sa tidigare. Första sidan tar ni med till en affär som är auktoriserad och återförsäljare. Så ni är bergsäkra på att få era presentkort på direkten. Hallå i telefon! Hallå, ja? Ja, hallå. Vem är du? Sabine Gustafsson. Sabine Gustafsson. Säger du nu att du ringer från Eskilstuna, vet jag inte vad jag gör. Nej, jag ringer från Södertälje. Du ringer från Södertälje. Välkommen. Tack. Vad trevligt att få en nära stockholmska. Ja. Fast man skiljer väldigt på det, Södertälje och Stockholm, va? Ja, sådär. Sådär. Ja. Hur många är det som sitter och spelar där du är nu? Vi är två. Ni är två stycken? Mm. Ja, har ni hängt med de här tre gångerna eller fyra gångerna nu? Nej, det här är andra gången. Ni har börjat nu på slutet. Ja. Tycker du det är trevligt? Ja, ja. Fattas bara annat nu när du har kommit till telefon. Ja. Vad ska du ha för låda? Ja, fyra. Nummer fyra. Jag går fram till lådan här. Hur ser det ut i Södertälje idag? Har ni haft fint väder? Nej, det har varit lite grått. Jaha, här nere har det varit ganska fint i Göteborgstrakten. Mm. Ja, så vi kan läska lite grann med det. Jaha. Jaha. Mm. Vad gör du annars? Jag jobbar som vårdare. Ja, på ett sjukhus då eller? Nej, det är ett dagcenter för utvecklingsstörda. För utvecklingsstörda. Mm. Du, det kan väl vara ett intressant jobb. Jag var här i Göteborg på ett ställe för utvecklingsstörda för ett par dagar sedan. De är ju så tacksamma och så goda så det är inte klokt. Mm. Ja. Ja, ja. Det tycker du också som jobbar med dem varje dag, att det är lätt och enkelt och behändigt. Ja, det kan man inte säga. Men kan vara lite tungt, kan vara lite tungt kanske att bära och så vidare, men det är gott att ha med dem att göra. Ja. Ja. Nummer fyra ska du ha. Mm. Och här kommer nu nummer fyra. Är du beredd? Ja, ja. Här kommer den. Det var väl bra. Ja, ja. Du har alltså vunnit från Beavers jeans, du ser här. Mm. Du är lik henne också, va, nästan, va? Ja, inte riktigt. Det. Men
du passar, du använder jeans. Ja, ja, det gör jag. Du har vunnit jeansjacka, jeansskjorta, jeansbyxor, inte bara till dig själv, utan till hela familjen, till fyra personer. Oj, oj, oj. Det är ett värde av 6000 kronor. Jaha, oj, oj, oj. Så du kommer inte kunna gå och klädd något annat än jeans nu. Från Beavers. Ha det så bra. Ja, tack så mycket. Hej med dig. Hej. Hej. Ja, jag väntar på en ny signal. Här kommer den. Hallå? Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Rune Pettersson. Rune Pettersson? Ja. Det låter nära, tycker jag. I Motala. Motala, är du göteborgare? Ja. Ja, jag hör nästan det på rösten, men du har flyttat till Östergötland. Ja, just det då. Varför då? Ja, det vet jag inte då. Nej. Hur länge har du bott i Motala då? Ja, jag har bott nu i 30 år då. Ja, nu kom du in på den östgötska dialekten. Ja, jag tänkte det bästa. Ja. Ja, det är bra. Ja, så vad var det som drog då? Vad sa du? Vad var det som drog till Motala? Ja, det vet jag inte då. Jo, men det måste du veta. Ja, det var det något fruntimmer eller något. Var det? Ja, det var det jag tänkte. Ja. Vad ska du ha för låda? Ja, vad har du för bröt i dem då? Ja, du, det... Hör du, ja. Nio är bra då. Nummer nio är bra, ja. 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 Var är du född i Göteborg någonstans? Vilken stadsdel? Ja, jag födde just i Götland, förstår du. Jaha, så var du här en stund och lärde dig göteborgska? Ja, jag var nere hos Kolladare nere. Det var du, ja. Ja. Ja, det är bra. Nu ska vi se. Nian är nog en spännande låda, ser du. Tror du det? Ja, det är nog nästan den finaste vi har. Ja. Nu ska vi se vad det kan vara. Här kommer den. Ja. Ja, det var bra då. Ja, det var väl bra. Ja, då. Det är alltså, du har vunnit ett Bismarckskollier. Jaha. För värd 3000 kronor. Du har vunnit ett armband för 1500 kronor. Allt ifrån Hallbergs. Du ser det här. Ja. Och det var ju bra. Ja, det var bra då. Ja. Är det samma tjej fortfarande som du... Ja, det är samma då. Ja, visst. Den blir inte om med dem ut då. Du vet, hon blir inte om med dem. Nej. Det är bra. Hej, du, om du kan svara på vad Motalas fotbollslag har för färger på tröjorna så får du ett halvt kilo kaffe. Ja, hörru du. Svartvitt är det då? Ja, tröjan är... Vad är det för färg på den? Vitt eller svart? Svart och vit. Svart och vit, den lilla vit och så det svarta byxor. Ja, just det då. Men det är det... faktiskt tröjan då. Det är någon lite svart där också. Ja. Det är bra. Hej med dig. Hej då. Hej med dig. Hej. Första sidan igen. Det handlar om lottnummer och lyckonummer igen. Nu är det 1000 kronor. Nu ska vi se vad vi kan vinna för något. I detta lyckonummer har du chans att vinna 1000 kronors presentkort på varor från Saba. Saba-produkterna finns hos varje välsorterad radiohandlare. Du kan till exempel välja en högklassig freestyle eller en så kallad bergsprängare. Ja, Saba har praktiskt taget allt man kan önska sig. Använd gärna presentkortet som delbetalning till någon av Sabas världsberömda tv- och videoapparater. Ja, jag kan bara önska dig lycka till! Lycka till, ja. 1000 kronor. Saba-produkter finns fantastiskt mycket fina saker. De flesta välsorterar radio TV-handlar. Men det ringde en kille eller en man från Malmö till mig. Han var vansinnig. Han hade varit i många affärer. Han hittade ingen. Och dessutom så ville han ha ett annat presentkort istället. Och det står ingenstans att man bara vinner det. Så han var lite sur. Men det är Saba man vinner här. Och det går inte att byta för att det är just Saba-prylar som är de fina när det gäller radio och TV. Nu kommer numren här. 6295. 6295. Andra numret som vinner 1000 kronor Saba. 2254. 2254. Tredje vinnaren ska ha nummer 8887. Det var alla typiskt, va? 8887. Fjärde. 3620. 4, 3624. Och femte och sista. 5416. 5416. Jag har alltså vunnit 1000 kronor. Skicka lotten till oss här i Göteborg på Anders Perssonsgatan. Kommer ett boxnummer här nere så småningom. Det är viktigt, skriva upp det om inte ni kan det nu så att ni har det. För att det är mycket viktigt att de kommer rätt. Vi får jag skulle vilja påstå att vi får ungefär 75 000 försändelser efter varje bingolottoprogram till oss. Och hamnar de då i fel postbok så kan det försvinna. Så skickar de ut det som ni ser här, 17124. Det ska vara rätta boxnumret. Vi har noll i början på våra brickor här. Det blir ingenting här nu på tusenlapparna. Men det kommer. Nu lutar vi oss tillbaka för nu ska vi lyssna på en av Alf Robertsons riktiga godingar. Han har bara godingar.
Jag tycker det är en fantastiskt härlig sångare med fantastiskt goda låtar. Här kommer Jag flög över vårt hus. Månen över Uppland, den lyste gul och rund. Och kolla vagnen glimma med miljoner watt. Piloten sa, om du ser ut, där är Bromma om en stund. Ja, jag flög över vårt hus igår natt. Och 10 000 fot där nere låg du väl till sängs. Långt där uppe satt jag och jag lovar att det känns. Så långt bort och ändå nära till dig och våran katt. Ja, jag flög över vårt hus i vår natt. Att jag var nära dig igen och du var så glad. Och flygvärdinnan frågade, säg min herre, hur är det fatt? Och jag sa, jag flög över vårt hus igår natt. Där nere låg du väl till sängs. Långt där uppe satt jag och jag lovar att det känns. Så långt bort och ändå nära till dig och våran kamp. Ja, jag flög över vårt hus igår natt. Tack så mycket. Tack så mycket, Alf. Alf Robertsson, alltså, jag flög över vårt hus igår natt. Välkomna tillbaka till oss efter ett litet avbrott nu, för nu ska det nämligen handla om reklam. Jaha, välkomna till oss igen då till Göteborg. Det handlar alltså om Bingo Lotto. Och jag tänkte vi skulle visa 2 stycken i publiken här. Det är nämligen, det här ser ni, nej inte riktigt det va? Ska vi se om vi ska ha mamma, Alf Robertssons mamma och pappa i bild. Var mamma som var i bild där tror jag. Och hon var ju med och sjöng här i Göteborg i ett program. Hon har varit med i kaféprogram och allting. Mamma och pappa Robertsson. Ja, de är med och på tavlan sitter de bägge 2. Det är de som har fostrat Alf och mamma sjunger och pappa spelar. Så ni bara vet det. Det här är en kassett som Alf Robertsson har sjungit in med Gunnar Wiklund-låtar. Det kommer en sån så småningom. Alla som vinner en låda får förutom allt annat också en sån här kassett med sig till vinsten. Alf Robertssons härliga låtar där. Nu spelar vi igen. Det handlar om Bingolotto och det handlar om trean. Och nu gäller det att koncentrera sig, för nu är det inte 100 kronor längre, utan nu är det 500 kronor. Nu får vi sätta igång här i soffan. Va? Nu kör vi. Här kommer 3:an. En vågrätt rad, 500 kronor. Första numret. Olof 70-70. Bertil 3, nummer 3. Olof 67, 67.
Niklas 34 34. Bertil 5, nummer 5. Niklas 32 32. Olof 65 65. Niklas 33 33. Bertil 4 nummer 4. Gustav 58 58. Niklas 43 43. Gustav 53 53. Niklas 42 42. Bertil 9 nummer 9. Bertil 7 nummer 7. Ivar 20 20. 020 alltså 84 85 86 när ni har fått en bingo här. Ivar 18 18. Olof 66 66. Olof 62 62. Bingo! Vi vann inte 500 heller. Ingen fyra? Jo. Du fick, ni fick en fyra. Du har haft några gånger där, du. Det är roligt, det var ju nära, tycker inte det? Ja, det ja, Margareta har haft två fyror och Gabor har haft en och vi har inte haft någon. Jaha, då ska vi göra på telefoner. 500 kronor har ni alltså vunnit, ni nu som har en rad här. De hämtar ni imorgon. Ta med första sidan in till vilken auktoriserad bingolottoförsäljare som helst. Så har ni de här pengarna som är en liten ask i form av presentkort i och för sig. Det var sen möjlig bingo den här gången för att första Ivar kom inte förrän, tror jag, 16 ropet. Och då kan det dröja lite grann innan telefonerna är inne, men nu tror jag nästan vi har dem. Har vi inte det? Det kan vara knökigt där uppe. Det var en. Hallå, ja! Hallå i telefon! Ja, hallå! Vem är du? Jag heter Rosa Skyllman. Och du ringer ifrån? Uppsala. Välkommen, Rosa. Ja, tack. Nu hade du lite tur, du, för att det var en väldigt lång bingo, du. Det var nästan inte några rop kvar när du ringde. Nej, det var bra. Så du tänkte att det är säkert upptaget? Ja. Ja, men precis. Du rusar dit i alla fall? Ja. Jaha, Uppsala är en fin studentstad. Det är väl bara studenter allting där uppe, eller? Ja, det mesta. Och så du? Ja, så jag. Ja. Ja. Är du född och uppvuxen där? Ja, det är jag. Ja. Mm. Bor mitt i stan? Nej, lite utkanten. Ja. Stenhagen. Lite lagom sådär? Ja. Ja. Har du varit i Göteborg någon gång? Åkt bara liksom igenom ner till båtarna. Det var det fräckaste. Jag har hört bara åka igenom denna vackra stad. Ja. Vad ska du ha för lådnummer? Oh, ja. 8 tror jag tar. Nummer 8 tar du. Då tar jag en liten sån här lila svart. Mm. Liten god gubbe och hänger där, du. Ja. Det blir väl fint? Det blir bra det. Ja. Vad sysslar du med annars? Ja, jag är försäljare. Du är försäljare? Ja. Vad säljer du? Ja, det handlar om flaskor. Du säljer flaskor? Med lite innehåll i. Så, har du. Du står på systemet och säljer flaskor? Ja, just det. Det var det jag räknade ut, ja. Ja, det var. Ja, det är bra. Det är lättförsäljda grejer, är du? Ja, då, det är det. Ja. Ja, nu ska vi se vad det är i åttan. Ja, tack. Här kommer den. Tack. Oh! Har du sett? Ja. Du har alltså vunnit den här stereo-tvn från Finlux i den här nya Vision Line-serien. Kostar 7 295 kronor den, du. Oh,
tack så Och titta mycket. Såna fina bilder det är i den. Ja, det var det. Ja. Det var väl härligt. Ja, det var fint. Ja, 24 tum. Ja, tack. Finlux härliga TV. Grattis, grattis. Ja. Hej då. Tack. Hej då. Ja, Björn och Gabor och Margareta ser mer och mer förtvivlade ut. Alla de här grejerna som de har spetsat in sig på går det nu. Men det är fina grejer alltihopa, så det är ingen fara. Har vi någon mer? Hallå? Hallå? Hallå. Vem är du? Jag heter Kristina Mod ifrån Örebro. Ifrån Örebro också? Ja. Det är Mellansverige idag hela vägen där. Ja, det är rättvist och bra. Ja, det tycker jag. Ja, absolut. Ja. Det är Norrland bara som vi inte har. Björn sitter ju här, men han vann ju på dragning i den där lådan. Men ni ska veta det i Sverige att alla har precis samma chans att ringa 020-nummer. Jag har kollat det med Televerket och de bedyrar det att det går inte fortare att ringa från Örebro till exempel än från Luleå. Men det gäller ju att ha en bingo först förstås. Ja, precis. Det är ju det du har. 500 kronor är klara. Tack för det. Vad ska du ha för nummer här? Ja, jag har bestämt mig. Jag vill ha nummer 1. Allra högst upp vill du ha nummer 1. Ja. Det här är nog en fin grej. Det brukar du ju alltid vara. Ja, jag tror det. Ja. Det är nog nummer 1. Hur många är ni som spelar där du? Vi är 3 stycken. Ja, vilka är det? Det är min sambo Rolf och min son Christian. Ja. Vad ska hända i den fortsatta kvällen? Nu är ju faktiskt när vi lägger av klockan bara 7 en lördagkväll. Vad gör man sen? Ja, vi ska faktiskt ha lite fest på pizza här sen. Ja. Och sen ska vi titta på, ja det törs jag väl inte säga, men vi tittar faktiskt på lokkameran gå. Det gör ni, ja, men det är roligt. Ja, vi tycker det. Ja, det är ju så, alltså den här fantastiska trailen som var där, såg du den? När den här lille killen som var 3 år, han fyllde 3 år. Och han skulle blåsa ut de här ljusen som stod framför. Ja. Och så stod hans lilla syster bredvid, hon var 1 år eller 1,5 någonting. Och så tog han sats och skulle han precis, och precis när han skulle blåsa så blåste hon ut ljuset. Och vände han så och slog han så en rak höger. Så nog, det var underbart härligt. Ja, vi har mycket kul med det. Nu tar vi nummer 1. Ja, gör det. Här kommer den. Tackar. Oj. Nu du. Oj. Det här var förra årets stora bingogala i Skandinavien. Nu har du vunnit deltagande i Skandinavien den 4:e år. Oj. Den 4 januari alltså, dagen före 13-dagsafton, så arrangerar vi en jättestor bingolottogala i Skandinavien. Du har vunnit fri resa för 2 personer med SJ. Du bor på hotell Liseberg. Du mår hur gott som helst. Du har fria biljetter och brickor och allting till bästa platserna i Skandinaviumgalan. Oj, oj, oj. Så du har något att se fram emot, du? Ja, verkligen. Ja. Tack så hemskt mycket. Beställ allt annat som du tänkte gjort den 4:e i förstu. Absolut. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej då. Hej då. Hej då. Och därmed så tittar vi på första sidan igen. Nu är det 1000 kronor det handlar om och vi ska ha rätt nummer för att vinna det. Titta här vad det är. Det är den här filmen 3 nu som ni ska föra in i Vems är filmen. De 2 första vi har sänt, det har ni ju hängt med. Första filmen det var ju Hallbergs och andra filmen det var ju Saba. Så det vet ju alla. Men ni ska fylla i 1:an och 2:an på dem här nere och Vems var filmen. Inte A till D utan 1:an, 2:an. Och nu får ni titta vad ni ska fylla i den här gången. Det är världens svåraste tävling detta. I detta lyckonummer vinner du guld och ädla föremål från Albrechts guld. Och riktigt mycket dessutom, för Albrechts pressar priserna genom att ta bort mellanhänder. Vad sägs om odlade pärlor, matsilver, ringar eller collier? Ja, valet är ditt eftersom du vinner ett presentkort. Allt guld är kontrollstämplat och i 18 karat. Vad du nu behöver är lite tur, och det hoppas jag du har. Lycka till! 1000 kronor att vinna, ja. Här kommer de 4 numren som, eller 5 numren som har vunnit det. Här kommer de. 5864. 5864. Andra numret. 4172. 4172. Tredje numret. 4923. 4923. Fjärde. 4152. 4152. Det är på 4000-serien som det går bra nu. Och här kommer sista den här gången. 9188. 9188. Och det är alltså då att ni river loss den första sidan, ni skickar den till oss under en adress som kommer här. Ni läser innantill medan jag går fram till lådorna. För nu är det nämligen dags för gästernas lådor och vi har ju 3 stycken kvar. 5, 6 och 7. Och Björn, vad ska du ta? 5, 6 eller 7? 7. Du ska ta nummer 7. Och för att vi ska lägga de här filmerna i ordning så frågar jag Margareta innan vi öppnar den här. Vad ska du ha, 5 eller 6? 6. Du ska ha 6. Och då har du inte mycket att välja på. 5.
Gabor ska ha nummer 5. Björn ska alltså ha nummer 7 det. Och du vet ungefär vad det kan vara. Det kan man ju läsa på företagsjakten vilka företag som är kvar. Ja. De har spetsat in det på en speciell grej. Det får bli vad det blir. Ja. Ja. Du har med dig din flickvän också. Ja, det har jag. Ja, så att i och för sig så kan det ju bli någonting till henne kanske. Jag vet inte vad det är kvar här. Nu ska vi titta på 7:an. Här kommer den. Björn Hedman från Luleå som är gäst här hos oss idag vinner. Där du. Där har du vunnit en vattensäng från Lundby vattensängar här i Göteborg. Den nya modellen Sandborg. En jättetjusig grej. Och det är alltså väldigt nyttigt också. Är man det minsta skadar ont i ryggen eller någonting så är vattensäng det absolut allra bästa. Och den är alltså 10 års garanti på. Så du behöver inte vara rädd. Har du legat i vattensäng någon? Ja, en och annan natt. En och annan natt? Ja. Jaså. Mm. Du... Det var en luring den, va? Det var innan du träffade din tjej, ja. Nej. Asså? Även sen du träffade henne så brukar du flera runt i en och annan vattensäng? Va? Vi har den vattensäng. Ja, har ni en redan? Ja. Jaha. Ja, ja. Men nu får du en ännu finare. Ja. Det är bra. Grattis! Margareta, 5:an har du sagt. Ja. Är du beredd? Ja. Du är nervös, va? Nej. 5:an och du säger ja. Ja. Jag tänkte att testa det bara. 6:an är det. Ja. Här. Du har vunnit den här fantastiskt fina Duka-servisen. Du är Anna i fällsportporslin med elfenbensglasyr från Duka. Den är så tjusig så det är inte klokt. Hur har du det hemma med dina kaffekoppar? Det är nog ganska bra. Det är ganska bra? Ja. Så nu fick du ännu bättre. Nu har du fullt i skåporna. Ja. Oh. Oh. Grattis. Tack. Tack ska du ha. Och Gabor. Nu har du 5:an kvar. Jag får hänga en sån där så det blir riktigt. Är du beredd? Här kommer den. Du har vunnit den här fantastiskt fina kameran från Minolta. Det är alltså en riktig lättviktare. Riva Zoom 90C heter den. Minolta-kamera, det vet du vad det är motsvarande. Det är ju det finaste man kan vinna. Den här kostar 2295 kronor. Just den här typen. Väldigt lätt och behändig att ta de där riktigt fina bilderna. Du har ingen kamera heller, vet du? Nej. Nej. Du har bara en Instamatic, va? Det är bra. Grattis. En Minolta-kamera. Ja, ni ska ju nästa vecka ersättas utav andra gäster som ska sitta här. Ska vi titta lite grann på den här företagsjakten kanske innan vi... Nu ska ni ju alltså ha fyllt i hela företagsjakten. Det är alltså sista sidan här, va? Om ni tittar på den här nu riktigt. Kan vi få en närbild på den här? Kan krypa på den? Det är alltså sista sidan. Då river ni loss den och så ska ni ha fyllt i alla de här lådnumren här. Så klistrar ni bara ett frimärke här och skickar till den adressen som står här. Har ni fler än en får ni naturligtvis lägga dem i ett kuvert och skicka dem vidare. Men till den adressen då... Box, extra chansen alltså, box 17054, den som står på er. Så att vi får skilja på extra chansen och de här 1000-kronorsvinsterna, för det kan vara lut annars. Nu ska vi se vilka som ska vara gäster nästa vecka. Jag går själv fram här och drar gäster nästa vecka. Förra gången jag drog här var 3 göteborgare, nu får vi se om vi kan hitta någon här. Här har vi en bra, tror jag. Välkommen till Göteborg nästa vecka. Irena Ros. Vad står det? Augustenborgsgatan i Malmö. Irena Ros i Malmö. Du är välkommen som gäst i Göteborg. Vi bjuder alltså på resa med tåg. Nu kan Gabor tala om för dig hur han har rest. Det är ungefär samma väg från Lund som Malmö. Du är välkommen hit. Jag tar en här borta. Och den är så fullmatad utav såna här som ni bara visste. Så det är klart att bli dragen bland de här, då har man verkligen tur. Stig Stansert, Hagalundsvägen 36 i Karlstad. Är välkommen Stig. En Karlstad, vi bjuder dig hit naturligtvis. Ni bor på Hotell Reso Opalen som ligger alldeles vid Skandinavium. Fantastiskt fint, ligger nära centrum också så ni kan ta ett avenyn och titta hur Göteborg ser ut. Men ni ändå är här. Och så den tredje och sista gästen nästa vecka tar vi här. Här har vi nästa gäst som heter Jörgen Ottosson, Herrgårdsvägen 60 i Bergvik. I Bergvik, var ligger Bergvik? Va? Hälsingland, vad härligt. Långt upp i Hälsingland. Du är välkommen Jörgen. Jörgen Ottosson i Bergvik. Du får åka rälsbuss en bit där och sen får du ta tåget en bit och sen får du byta lite 3-4 gånger. Så hamnar du i Göteborg så småningom. Får börja imorgon och åka. Nästa lördag sitter du som gäst här i soffan. Välkomna ni tre. Alltså Malmö, Göteborg och Karlstad. Och så ska vi dra en till. Det är nämligen Löfbergs kaffe som ni ser i bild här. 20 kilo Löfbergs kaffe. 20 kilo Löfbergs kaffe går till Leif Andersson, Gunnarsgårdsgatan 5E eller 55 möjligen i Varberg.
Leif Andersson i Varberg, du har 20 kilo kaffe. Vi gratulerar till det naturligtvis också. Han kan få en stor applåd. Dessutom är det 10 stycken som har vunnit 5 kilo kaffe. De kommer att rulla i kråltext under sista låten innan vi slutar härifrån idag. Så kommer namn längst ner. Ni har vunnit 5 kilo kaffe var. Fyrans lyckonummer. Nu kommer fyrans lyckonummer. Det är högvinsten det. Högvinsten. Ett enda nummer ska vi dra. Och då vinner man 5000 kronor. Titta här vad ni kan vinna. Med Always kan du under några veckor lämna regn, rusk för välbehövlig avkoppling i sol och värme. Du kan byta ut din vardag mot en annorlunda miljö, spännande mat och nya upplevelser. Vi vet att människor är olika. Våra platschefer och färdledare är därför speciellt utvalda för din trivsel. Som betyder mycket för dig är viktigt för Always. Always ger hela familjen en annorlunda semester. Och genom omtanke, service och kvalitet förverkligar vi dina drömmar. Just det, ja. Ett enda nummer, ni vinner 5000 kronor, Always Resa. Då ska man ha det här numret. 8000. 8000. Alltså nummer 8000, alla som har det oavsett serien har alltså vunnit 5000 kronor på Always. Grattis, grattis. Från den här skickade vinstlott, ja, det är samma adress här, 17124 och så boxnummer. Och från den här chansen då, högvinsten, så går vi nu till bilchansen. Och vi ska naturligtvis först visa den fantastiska bil som vi alldeles strax ska dra en vinnare utav de tre första veckornas bil. Här kommer bilen, titta vad ni kan vinna här. Här kommer alltså Nissan Sunny. En underbart härlig bil, jag var själv ute och körde den här, den ligger fantastiskt bra. Alldeles ny Nissan Sunny naturligtvis, med vägegenskaper som den allra största härliga bil. Gott utrymme i den också, ni ser exteriören, jättesnygg. Den drar väldigt lite bensin och den har 3 års garanti, upp till 10 000 mil full garanti. Och inredningen är också, och interiören och platsen är bra också. Så det är en alldeles utomordentligt fin familjebil, Nissan Sunny. Nu försvann bilden för mig i alla fall, är det någon annan som har bild så här kommer den tillbaka. Det är precis lagom då, Nissan Sunny var det. Det var någonting som skulle varit med där kanske. Nu ser ni kontrollanterna dra bland alla de lotterna. Och de lotter som är där, det är följande. Här ser ni nu i bild. Vänta lite innan du drar. Vänta lite, vi ska lägga ut de här nu med textremsan, de här som har chansen. Den 19/10, alltså serierna 001-011. Alla som har 00244 har vi dragit. Den 26/10, 012-025, 901-903, 6340. Och förra veckan drog vi alltså på serierna 26-50, 4777. Här kommer den vinnande lotten, en bil. Nästa vecka ska vi presentera vinnaren. Här är det Ingmar Fredholm och Åke Lidén. Det är Ingmar som håller lotten i sin hand och visar upp den mot en kamera så småningom. Var det tejp också? Det är både tejp och rullband. Håller vi den direkt mot en kamera så ser vi alltså serien 013, nummer 06340. Serie 13, 6340. Du som har den lotten. Vi ska ta kontakt, du tar kontakt med oss här på måndag så att vi hörs av, så att vi får fixa till hur det ska gå när du ska hämta bilen. Tack så mycket, tack så mycket. Det var alltså de tre första veckorna, Svin. Men nu ska vi se vilka som har chans på nästa bil som vi drar om ytterligare 3 veckor. Eller 4 veckor blir det. Nu ska vi se vilket nummer man ska ha på första sidan i dagens dragning för att ha chansen att vinna bilen. Här kommer det numret. 9646. Har ni det numret på dagens lotter så har ni alltså chansen att vinna en bil som vi drar om ytterligare 4 veckor. Lycka till, vi håller tummarna för det. Någon ska ju trots allt vinna det och nästa vecka ska vi visa vem som vann den första. Imorgon har vi en premiär, för vi ska nämligen imorgon klockan 15 i TV4 visa dragningslistan. Om ni är osäkra på om ni har vunnit idag så ska vi visa dragningslistan i TV4 imorgon klockan 15. Där kan ni se om ni har vunnit. Och det, sätt på tvn imorgon för säkerhets skull, kan ni kolla att ni har vunnit det ni tror ni har vunnit. Och ni som vill vara med och sälja lotter, som är med i idrottsförening, någon annan förening inom föreningslivet i Sverige. Ta kontakt med närmaste distributionscentral och det kan ni alltså läsa
i tv också, måndag till fredag, alla vardagar klockan 15, vilka distributionscentraler vi har i Sverige. Så ni får vara med och ta del av det stora nettot som trots allt blir till alla ideella föreningar. Det är alltså alla ideella föreningar runt om i Sverige som har chansen här. Nu vet ni det. Nu kommer alltså namnen också på de som har vunnit ett antal kilo kaffe, samtidigt som Alf Robertsson tillsammans med Spotlight avslutar dagens program med en sån här riktig goding Gunnar Wiklund-låt framsjungen av Alf Robertsson. Tack för idag, vi ses nästa lördag. Nu tändas åter ljuset i min lilla stad. Två ganska svaga lyktor framför rådhusets fasad lyser över ströget, där går Kalle och Marie och blinkar emot Vera på Valens konditori. Och grabbarna i gänget står och pratar ner vid grand om flickor och om fotboll och om livet med ibland. Från hotellet hörs en trio i Tosellis serenad. Det är kväll i min lilla stad. Tändas åter ljusen i min lilla stad.